Tack så mycket, Madeleine. Vi fortsätter att titta på de nya siffrorna från i morse som konstaterar att 4 av 5 svenska kvinnor har utsatts för sexuella trakasserier enligt Expressens undersökning tillsammans med Demoskop. I miljontals inlägg världen över så delar kända och okända kvinnor sina berättelser om trakasserier och sexuella övergrepp under hashtaggen MeToo. Det har varit plågsamt att läsa dem samtidigt som det har varit funnits en styrka och ett systerskap i det. Två av dem som har skrivit under på detta finns i vår studio nu. Vi säger god morgon till Frida Boysen som är digital chef på Bonnier Tidskrift. Det är fint att ha dig här. Och Linnea Claesson som driver Instakontot Assholes Online. Fint att du är här. Välkommen också Louise Linnea som är ordförande Män för jämställdhet. Vad säger du Frida om magnituden av MeToo? Ja, det här är ju ett historiskt upprop. Vi ser ett avgrundsvrål äntligen. Så det har aldrig hänt tidigare att en hel värld, att vi ser en sån global hashtag som verkligen får det genomslag som MeToo har nu. Det är ju helt otroligt. Miljoner kvinnor som verkligen säger enough och bara berättar om sina erfarenheter. Nu kommer det inte finnas någon som kan säga jag insåg inte riktigt magnituden av problemet. När man ser alla berätta såna här historier, det är då vi inser att det här är en kultur, det är inte en enskild skitstövel. Linnea, vad säger du om siffrorna från i morse? 4 av 5 svenska kvinnor har utsatts för sexuella trakasserier. Jag är inte förvånad. Det är ju alla kvinnor jag känner som vittnar om sexuellt våld i någon form. Och jag tycker att det är såklart vidrigt. Men samtidigt fantastiskt att vi vågar prata om det nu och vågar kräva att det blir en förändring. Alltså, vi vill ju se en förändring. Både såklart att män börjar engagera sig och är solidariska och försöker vara självkritiska och säger ifrån till andra män. Men också att makthavarna ser det här vrålet för vad det verkligen är och inser att det här är en katastrof. Och vi måste agera. Jag vill ha både liksom mer resurser på att förebygga och utreda sexualbrott och jag vill ha det nu. Mm. Varför kommer det här nu tror ni? Vad är det som har hänt så att det finns liksom... Så att det kommer så starkt just nu? Det var väl rätt timing. Alltså vi hade ju då Harvey Weinstein och vi hade väldigt stora internationella framgångsrika skådespelerskor som gick ut och berättade de här sakerna. Och sen var det en genialisk hashtag, MeToo. Mm. Alltså, den var på engelska, bara det vi har ju tidigare i Sverige haft prata om det exempelvis. Men här kunde alla samlas, så det var helt enkelt rätt timing. Fantastiskt. Louise, ditt jobb är att jobba med män som begår övergrepp eller sysslar med trakasserier. Mm. Vad kan du berätta? Ja, bland annat, det mesta av mitt jobb handlar egentligen om att försöka engagera män i det som Linnea efterfrågar bland annat. Att engagera sig för de här frågorna liksom, och visa liksom, att man bryr sig och att det finns en orättvisa i botten. Men de männen som begår sådana brott, det är faktiskt the average Joe. Liksom. Det är liksom vem som helst. Ja, du och jag liksom, och alla andra här inne liksom, som är män. Och det gäller liksom bara synliggöra det och förstå det. Oftast så tycker jag männen liksom så här, men vad, alltså när de hör det här så säger de att det är inte jag, det är någon annan. Man pekar gärna finger åt ett annat håll. Och hur ska jag tänka som den här average Joe eller som den Peter Gide som jag är? Vi har ju pratat om det här både igår och hela morgonen, vilket förhållningssätt. Och jag försöker rannsaka mig själv som jag hoppas att de flesta männen gör. Vilka trakasserier har jag stått för? För det är klart som fasen att jag har gjort något. Och hur ska jag tänka kring det? Nej, men det är ju jättebra, det är ju första steget att du vill göra det. Det jag talar om är oftast den här det instinktiva liksom, reaktionen på att det inte är jag. Om man tänker så här, jag brukar säga så här, håll i den här tanken lite, säg inte ut den. Försök använda den energin som du får ut när du känner den här kränktheten. Och tänk på vad du själv varit med om, vad du har sett, vad du kanske har sagt. Och jag tror och då behöver man ju tänka på våldtäkt. Eller vad man inte har sagt. Ja, när precis, när man har sett alltså, någonting. Det handlar ju om det också. Självklart. Så det gäller bara liksom att ta den tiden och fundera på vad man gör. Liksom, och sen sätta igång samtal med din andra polare. Så, jag tror det var Sara Larsson som gick ut med ett Instagram igår där hon skrev, är det inte märkligt att vi alla känner någon som är drabbad men ingen man känner en förövare? Men nu har vi ju sett också i svallvågorna nya hashtags som I did it och I have och så vidare. Och jag tycker det är en bra sak. Det har jag efterlyst också. Jag har sagt så här, men var är männen? I början var det bara vi kvinnor som stod där och berättade. Man bara tänkte, men var är alla männen i flödena? Ni ser ju det här. Stå upp, säg något. Ta chansen och ändra ert beteende. Det är ju ni som styr era liv. Det är ju du som håller ratten för ditt liv. Så det är bara att börja ändra sitt beteende nu. Linnea, du pratade om lagändringar eller lagförslag och du pratade om solidaritet. Och då är det väl en solidaritet från mig och Louise gentemot er i det här fallet. Då, att säga ifrån och att inte göra någonting. Mm. Vad tänker du kring den här solidariteten?
Ja, men solidaritet är väl givet. Egentligen handlar det bara om grundläggande mänskliga värderingar. Att behandla alla människor med respekt. Det, så enkelt är det ju. Det är ju bara att börja nu. Det är väl solidaritet med dig själv också. Vad tänker ni om de här hashtaggarna? För MeToo är ju... där kan man ju berätta hur mycket eller lite man vill. Mm. Men man visar hela tiden en solidaritet gentemot alla kvinnor på något sätt. Mm. Men i de här I have, när männen ska gå ut och så att säga, ta på sig ansvaret för det. Mm. Det kanske krävs lite mer. Mm. Jag tycker, i lite kluven, på ett sätt så tycker jag att det är... bra att kvinnorna har fått chans att berätta sina historier och många män har lyssnat. Mm. Samtidigt så tycker jag verkligen att efter att man har lyssnat ett tag så måste man agera. Man kan inte liksom ignorera att hela ens flöde och alla ens tjejkompisar precis har vittnat om något form av sexuellt våld. Utan jag tycker verkligen att det är bra att de här männen har börjat ta tag i det också och... liksom own up to att man är en del av problemet. Inte för att alla män är våldtäktsmän, utan för att om man inte säger ifrån när någon drar sexistiska skämt, om man inte frågar sina tjejkompisar hur de har det, bara på krogen eller i skolan eller på tunnelbanan, då är man inte med och hjälper till. Och man är liksom, och vi behöver fler personer som är solidariska och faktiskt agerar. Vi behöver inte fler personer som tittar på. Vi måste ju också få till någon slags vi måste ju få till en lagförändring. Det finns ju en anledning till att kvinnor inte har vågat, velat, kunnat berätta eller anmäla. Därför att det är alldeles för många fall där kvinnor inte blir trodda eller där straffsatserna är på tok för låg. Ja, om det ens kommer till en rättegång. Ja, alltså, vi måste börja utreda brott, liksom, förebygga och utreda. Männens ansvar från och med nu, Louise, hur ser du på det? Nej, men jag tänker så här, det handlar väldigt mycket om vad nästa steg är. Jag tycker det är jättebra att det finns den här, liksom, vi får berättelserna, sen får vi liksom från kvinnorna, vi får liksom veta magnituden av det. Nästa steg är så här, självrannsakan hos män. Nästa steg efter det, det tredje steget skulle jag säga, är det forskningen visar, det som fungerar i våldsförebyggande åtgärder mot sexuellt våld. Och det är att vi ser varandra som möjliga våldsförebyggare. Att när vi ser på varandra med de ögonen och inte som offer och förövare, det är då det händer en stor förändring. Och det är helt enkelt att då måste man först erkänna problemet och se sin del i det och sen vilja göra någonting åt det. För att alla vi kan göra någonting innan, under och efter ett sånt sexuellt brott har skett. Mm. Och det gör ju att det kan liksom växa och spridas. Och man sätter igång en positiv spiral istället för några negativa. Synliggöra liksom mäns makt. För det är det handlar om oftast. Det handlar inte så mycket om sexualitet. Det handlar väldigt mycket om makten som vi på något sätt när vi föds med en pillesnopp får liksom, som grupp helt enkelt. Och det är där man inte märker liksom, att de här grundläggande värderingarna har vi ju någonstans. Men eftersom vi också lärt oss någonstans som män att vi ska vara sexuellt erövrande, ständigt kåta, alltid samla på massa partners. Så det är som att det liksom slår ut de här värderingarna som vi egentligen också får. Mm. Men nu tänker jag så här, nu är det ju verkligen chansen, det är upp till alla, vi är alla makthavare, varenda lärare, varenda skola, ta den här debatten nu med din klass idag, prata om hur vi har det med varandra, varenda kollega på en arbetsplats, ta den här diskussionen runt lunchbordet, alla som är idrottsledare, prata om ni gör med era lag, ta chansen nu, varenda människa. Mm. Föräldrar till barn. Ja. Verkligen. Söner och döttrar. Ja. Jag pratade med mina barn givetvis igår och det gör jag varje dag om såna här saker. Mm. Gör det. Ja. Jag kan tycka också att det är viktigt att komma ihåg att det här är liksom ingen kampanj eller liksom liten hashtag, utan det här är våra liv. Mm. Alltså, vi lever med den här skräcken, med de här övergreppen och trakasserierna varje dag, och det är kvinnor över hela världen. Mm. Och att vi liksom, makthavarna ser det. Inför en samtyckeslag, inför oaktsamhetsbrott, lägger resurser på att utreda och förebygga sexualbrott och inte bara liksom låter det här blåsa förbi nu. Mm. För det här är tusentals kvinnor som ställer sig upp och säger att nu får det fan vara nog. Mm. Miljontals. Miljontals. Men det kan inte blåsa förbi, för nu är alla enade. Stort tack för att ni kom hit. Vi kommer fortsätta prata om det här också naturligtvis i Nyhetsmorgon. Tack.